Vi har den stora glädjen att kunna presentera årets kock. Nu kör vi, nu ska vi filma. Yeah, all right, håll chef. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det så att vi är lite bakfulla. Och jag ska tala om för er hur man gör för att slippa bakfyllan på bästa sätt. Så att i alla fall med vanliga grejer som man har hemma i köket. Man behöver ha lite bärs. 3-5 helst då, så att, för att vi vill liksom bli friska imorgon. Men för att klara av den här dagen så måste vi ha lite bärs. 3-5. Makaroner, det har alla hemma. Ost, det finns hemma. Grädde, finns hemma. Bacon, finns hemma. Curry finns hemma. Ädelost finns hemma. En starkare kaffe sen igår finns också hemma. Du ser. Det tar lång tid att dricka upp det jävla. Men den här måste vi ha för att klara av att gå upp. Och så måste vi ha en hörchef t-shirt. Den köper du på jonaslivros.com. Då ska vi se. Då ska vi börja hacka lite. Alltså steka på här så vi får se. Då ska vi se. Behöver ha en kniv. Behöver ha en skärbräda. Kör. Körpaket. Vad ska jag? Jag behöver ha kör. Så där. Någonting. Så. Jag vill göra den här. Måste ost. Det är riktigt då med ost. Det kan den aldrig få för mycket då. Så där. Vi ska ta lite bärs. Men så en gryta har allt det skit ni. Så, kurven ska vara i en. Så, det här skiten. Så, bacon. Åh, det är fan vad gött det luktar. Det är helt sjukt. Varför är det så jävla gött med bacon? Men, och det sjuka, man kan aldrig äta sig liksom mätt på. Alltså att man är aldrig trött på. Det är så jävla gött. Så. Bacon, mycket bacon ska det vara. Hör ni, det låter nästan som en låt. Jag har en låt på gång här. Så. Så. Och sen först så ska man ska koka makaronerna då i en gryta och så ska man koka det här som bacon och kurven ska stekas på. Och så ska man ha lite bärs. Så där någonting. Nu ska vi steka på det här och så ska vi steka på makaroner. Det ska bli så jävla gött. Så där, när vi har gjort grundarbetet så börjar det bli dags att vända sig mot själva hjärtat i köket, ugnen. Nu ska vi börja steka på här. Då steker vi på lite kurv och bacon, steker vi på. Och börjar koka makaroner, så gör det. Så där, drar vi på någonting. Och sen så den här mössan håller på att lossna på mig så att vi behöver... Så där är någonting. Så. Och så lite bärs.
Nu hör ni, det börjar låta här in. Då är det inte färdigt, utan det ska det är massor med saker kvar. Dösa runt lite. Behöver man göra. Ja, jag har en annan kamera här. Jag behöver ha lite fläkt på. Så det kan bli lite missljud om jag säger, men det är för att det är som jag brukar säga när jag lagar mat, det här är en konstform. Det här är ingenting för små barn eller outbildad folk, eller för lågutbildad personal. Det här är för riktigt folk. Det är kockarbete. Det gäller att gå om i grytan riktigt noga när du steker på. Du behöver inte ha en stekfett till det här, för att bacon är så fett. Så det är bara att röra på, men det kan ju bli bränt för det. Man måste ju röra på det om jag säger. Och bärs. Du måste hela tiden fylla på kroppen med bärs så att det finns vätska i kroppen. Och så lite i maten. Det är viktigt. Så. Nu kokar det här. Nu reducerar det ölen. Ölen reduceras ihop med fettet och från korven och bacon. Det kommer bli bra så fan. Sänker lite det. Det är jävligt viktigt att det är billig makaron. Det får inte vara dyr pasta, ingen från så här Paulos färskpasta. Sköt dig själv för i helvete. Kärring, ja. Aj. Då får ölen koka ihop och reducera med maten här. Med köttet och körven här. Så, det ser bra. Vi klipper. Medan vi håller på och reducerar ölen här ihop med fettet och körven här. Så kan vi tacka patronerna. Guldpatron, Johan Engström och Robin Hanna. Guldpatroner, de får kläder hemskickat, de får en shoutout. Tack så mycket. Ni är guldpatroner och guld. Guld, högst upp på patronerna. Jag vill även tacka Tobbe Gård, Fredrik Gustafsson, Kevin Andersson, Daniel Nilsson och Liam Ros. För ni är silverpatroner. Ni är näst högst upp på täppan. Perfekt. Kanon, fina pojker. Kanon, tack så mycket. Och sen vill jag tacka alla er andra patroner. Jag har inte tid att lägga ner och säga alla era namn. Men ni är en jävla massa. Tack till er med. Nu klipper vi tillbaka till matlagningen. Nu har det reducerat lite här. Då ska vi börja förbereda, för nu har det börjat koka här. Så då häller vi i makaronerna här nu då. En halv kartong ungefär räcker. Då går det runt. Det är väldigt viktigt att röra runt i makaronerna, för annars fastnar det väl. Jag jobbar mycket inom kök. Så att jag har ju mycket erfarenhet om vad man ska göra de här klassiska misstagarna. Men här är på lite mer pasta. Så att det räcker till mycket folk. Om jag ska bjuda. Jag vill bjuda mycket. Jag vill ju bjuda. Vad är en dos? Om jag säger, vad är en dos? 650 gram, koka upp, en portion är en deciliter, 5 deciliter. Vi häller i allting då kanske. Ska vi hälla i allting där? Får det plats där verkligen? Jag vågar inte om det får plats, det vet inte jag, det får vi vänta med. Oj, nu händer det grejer här. Du måste vara med. Jag måste vara med så att det inte bränner på. Nej, vad fan är det inzoomat eller? Jag tycker det är jävligt nära nu, va? Det var jävligt nära. Nära ögat. Som du säger. Nu ska vi se. Nu steker det på bra här. Ni ser vilket fint handslag jag har. Det är väldigt viktigt det här med nänä kock och det här, va? Då ska man... viktigt! Behöver inte ha salt i maten. För att bacon och curry vad det är. Och det är så salt redan. Nu fräser vi på tills det får en liten bränd yta. Sen ska vi ska ha lök. Vi ska ha lök. Fram med teskärbräda, fram med lök. Fan också. Vi hade ingen lök. Men det går lika bra med bärs. Lite mer bärs i bara. Istället för lök, jag hittar en vit lök, det är alltid något. Det är roligt de här folk som, de här smarta människorna som inte kan stava sig på Facebook som använder det här argumentet. Varför får man inte säga negerböl? I så fall så ska man inte få säga vit lök. Helvete! Det är bråttom, det känns som det är bråttom, men det är det inte va? Jag har inte bråttom någonstans. Vänta, hur ska vi?
Fan, hur skadar den en vitlök? Nu kokar det här. Nu kokar det, makaronerna kokar bra så. Åh, oh, jävlar, nu bränner det på här. Sänk värmen så att det kokar över, så brukar jag säga. Åh, oh, jävlar vad det kokar. Åh, oh, jävlar, det fastnar nu. Åh, oh, jävlar vad det sitter fast. Det sitter fast nu. Nu ska vi se. Hur fan man får isär en sån här. Nu har vi se här. Så, lök. Lök, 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 lök. En näve vitlök. Har ni ätit rå vitlök någon? Dra i, ät en klyfta. Tugga den ordentligt och svälj den, får jag se. Och så kan ni skicka det till mig på... Vad heter det? Skicka det till mig på Facebook Messenger eller Instagram Messenger-grejen eller någonting. Får jag se när ni tuggar en vitlöksklyfta. Åh, jävlar, nu ramlar den ner lite skit där i. Ja, skitsamma. Allting ska ju till samma ställe ändå. Till röv, hör det. Oj, vänta. Nu kokar det. Nu kokar det här, nu kokar det här. Så fan också, det går för fort det här. Mycket vitlök som man har. Mycket vitlök brukar jag säga. Alltid för mycket, eller hellre mycket vitlök än lite vitlök. Vi river. Vitlök är viktigt. Det som man röjer, nu, det är någon som har zoomat här nu. Hellre mycket vitlök än lite vitlök. Zooma inte, han zoomar själv den där va? Nu skiver vi vitlök så här. Åh, jag gillar inte att skiva för skivjärn. Det kan vara, det kan bli liksom att man får med sig lite skinnbiter. Och det är inte kul. Jävlar! Jävlar, jävlar, jävlar. Nu är det nästan bacon-dags här va? Nu har det liksom, det kanske är lite för varmt här på. Det är svårt det här. Det är inte bara lätt att jobba i ett kök. Som jag brukar säga. Det är ganska avancerat arbete. Oj, oj, oj. Fan vad du spiller då, Böjk. Sådär. Sådär. Sådär, sådär, sådär. Får inte fastna i botten. Aj! Nu fastnar det i botten. Men fan är det så zoomer? Det är alltså zoomer! Jag vet inte varför, men vi slänger i lite ägg. Ägg ska vi ha i. Så. Så. Sådär. Det här vet jag inte om varför vi slår i, men det kan bli gött. Det kan bli gött. Så. Nu har vi det. Nu har vi det. Nu har vi det. Nu har vi det. Nu ska vi se. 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 Nu slänger vi på lite ost. Ost är alltid gött att ha på. Nu rör vi ner lite ost. Nu rör vi ner lite ost. Nu rör vi ner lite ost. Åh, oh, vad mycket ost! Ost är så jävla gött. Bärs måste alltid suga i sig ungefär ett sexpack när den lagar mat. För att... Annars klarar den inte. Annars klarar den sig. Och sen ska man ha en liten ädelost. Med sig då. Det har jag alltid med sig i finka. Som jag sliter upp och kastar in. Gött som fan. Nu ska vi se. Nu tar vi sånt där ungefär. Kan det vara en sån här kanske? Ja. Mm. Det är jävligt. Vi tar lite te. Det är gott. Det är gott. Det är gott där. Nu får det smälta ihop det va. Och röra ihop med. Det får röras ihop. Det ska vara gott att leva, annars kan det köpa. Fint att leva, annars kan det köpa. Gött att leva, annars kan det köpa. Spring inte runt och vela, för då sammar du det hela. Gött, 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 gött. Och leva! Vi är snart hemma nu känner jag. Nu är vi snart hemma känner jag. Vad brukar du säga? Creep, nu är det någon som har zoomat här igen. Vad fan håller du på med? Vad fan håller du på med? Håller du på med zoomen? Nu ska vi se. Gött så va. Cream. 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 Lada dig. Vad fan? Uri dig. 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 Du måste provsmaka. Smaka en liten sked. Det är lite, vi måste brassa på här. Vi måste ha haft någon liten fond.
Är det zoomer du eller? Någon som har zoomat igen? Åh fy fan. Men någon jävla fond. Vad blir det för fond idag då? Vad blir det för fond idag? Vad blir det för fond idag? Vad blir det för fond idag? Nu snackar vi! Yeah! Alright! Alright! Man måste ha lite fond. Nu hittar jag lite kalvfond här va? Släng in lite fond. Istället för att... Ja men om ni känner liksom att smaken är lite fattig. Ni känner att... Fan! Åh. Ni känner att fonden är lite... Ni känner att smaken på maten är lite fattig va? Lite tunn. I med fond. Inte häll i massa salt och peppar. Spiltan. Investmentfonden där. Aktiefond. Kanon. På sikt går han alltid upp. Spiltan aktiefond investmentbolag för er som håller på med fonder. Jag tror att det är en fin fond. Den går upp bra. Nu är det makaronerna snart färdiga. Åh jävlar vad gött det smakar. Kan hon ta lite värst? Jag tror fan vi är i mål. Vänta på makaroner, hur fan smakar makaroner? Al dente. Al dente. Så. Allting är klart. Vi klipper till serveringen. Vem kan rutan åror? Vem kan skiljas från vännen sin? Då brukar jag hälla på makaroner i rumpan först. Så då häller jag på makaronerna för det går ju att blanda ihop. Ibland geggar jag ihop allting till en god liten smet. Men det skiter jag i nu. Nu häller jag på så här. Makaroner först va? Så. En god liten makaronismet. Sen häller jag på det här goda göjset med bacon och curry och lalala. Det är så jävla fett så det går inte att torka bort. Skitsamma, det här är min tallrik. Jag äter vad jag vill, det ser ut som kattmat. Och det är nästan kattmat. Lille Jonas är så himla hungrig bak i soffan. Men han mår gott som en prins. Så. Inte så vackert. Men... Vad tror ni det smakar då? Rätt gott va? Rösta där uppe vad ni tror att det smakar. Fy fan vad gott. Fy fan vad gott. Perfekt bakelkäk. Nu vet ni hur man gör det. Perfekt. Syns på fredag. Ha det bra. Hej.